Tja, fan vad sköna ni är. Det är ju inte lätt att fylla in för Måns alltså, men jag får väl göra ett försök. Jag vet inte fan, det har varit mycket sjuka grejer sista tiden. Så, läste ni att The Baser måste skruva ner volymen? Ni läste inte det? Det finns ju här på Söder, för er som inte bor i Stockholm, finns det ju en rockklubb som heter The Baser. Och så finns det en till 150 meter bort som också heter The Baser. Jag vet inte varför. Eller så var det så att jag var jävligt full. Så kan det också vara. Att det bara finns ett The Baser. Jag var inne där en stund och gick ut och kom in. Jag vet inte, men jag tror att det finns två. I alla fall, de ska skruva ner volymen på den ena. Och då tänker man ju så här att ja, men det är väl någon tant som bor ovanpå som har klagat. Men nej, nej. Det är Miljöskyddshälsovårdsgubbsstyrelsen som har bestämt att man kan inte ha så här hög volym på en rockklubb. Jag bara känner så att ni som är liksom i, jag är ju själv snart 100 år, men ni som fortfarande går ut, är det inte så att det är åtminstone 18 på The Baser? Jag känner lite så att om man är tillräckligt gammal för att köpa sprit, visserligen bara på krogen eftersom man blir fullare hemma, eller vad logiken är i det, men man får ändå köpa sprit, borde man inte kunna bestämma själv hur hög rockmusik man ska lyssna på? Kanske... Ja, men någonstans lite dags för svenska myndigheter att sluta pilla i allting. De pillar ju såklart mest där de kan tjäna pengar då. Drick inte för mycket, men om du måste så köp det av oss. Den är ju god. Snälla Svenne Banan, spela inte bort hyran, men om du måste så har Svenska Spel startat nätpoker. Verkligen kan spela bort det på rätt sätt. Mohammed, karikatyrerna kommer ni ihåg? Vi hade ju en ny karikatyrskandal alldeles nyss, kommer ni ihåg den? Nej, för att det var ju Jesus den här gången. Då var det inte så intressant. Det var en punkband som hade en affisch där en djävul bajsade på Jesus. Och så hade de publicerat den här i Östgöta-korrespondenten, som visserligen är en skittidning, men ändå. Och sen hade chefredaktören blivit mordhotad. Då kan man ju tänka sig att det skulle bli en hyfsat stor nyhet. När en religiös dåre mordhotar en chefredaktör. Men nej, nej. Det blev ingen stor nyhet eftersom det var ju bara en dåre. För han var ju kristen, medan en muslimsk fundamentalist är ju i första hand en muslim. Inte en dåre. Så det är viktigt att hålla isär där när man skriver tidningar. Så... Jag vet inte, det kanske är jag, men jag är jävligt trött på religiösa fundamentalister överhuvudtaget. Spelar ingen roll om de är kristna, muslimer, judar, folkpartister, det är samma skit alltid. Läste ni förresten, kristna högern skulle börja göra tv-spel? Är inte det en jävligt dålig idé med kristna högerns tv-spel? Vad fan blir det för någonting? Ja, mata 5000 pers med någon fisk. Vad fan är det här? När får man slåss? Nej, vända andra kinden till. Jaha. Om det inte är abortläkare, då kan man skjuta honom. Det var det Jesus sa. Är det några fundamentalister som ska göra spel, då är det ju muslimerna, eller hur? Säga vad man vill med bra spel skulle det ju bli. Tejpa lite sprängdeg på någon unge och guida väg till någon gränspostering. Jag läste faktiskt det att ett gäng israeler som håller på att utveckla ett tv-spel nu också. Det ska tydligen gå ut på att du bygger hus där redan bor folk. Så också blir det här. Hörs jag inte? Nej. Ja, men det är för att du har hår över öronen. De här hör ju. Va? Vad säger du? Mamma, du får sluta komma till mitt jobb alltså. Nu följde jag i lite för Måns där, märkte du det? Ja, men vad ska man göra? Det är ju solsting liksom. Det är inte... Har hon gömt sig nu? Fortsätter att snacka? Eller du är hennes liksom buktalardocka? Ja, hon har satt sig bakom sig, sitter och bajsar där. Det är perfekt. Nej hörni, jag ska inte bli så jävla långrande. Jag höll på att snacka om någonting innan det kom ett psykfall och avbröt mig. Vad var det? Någonting. Just det, Israel. Så, ja, men du kan ju inte kritisera Israel. Det är ju en demokrati. Jo, förvisso, men det finns ju ingen annan demokrati som beter sig lika jävla illa. Bortsett från USA då såklart, som spelar en helt annan liga. Men
Om de torterar någon så är det max 3 stycken, och bara för att de hade det väldigt stressigt på jobbet den veckan. Får man liksom ta. Jag fick, det var skön också, jag fick höra att jag var antisemit därför att jag hade sagt i TV att Israel bygger en mur som får Berlinmuren att framstå som ett prao-projekt. Vilket jag tycker är en ganska rimlig beskrivning med tanke på att den är 3 gånger så lång och dubbelt så hög. Nej, men det är ingen mur, det är mer som ett staket liksom. Ja, fast 8 meter högt av betong, det är ju rätt rejält för att vara ett staket, jag tycker. Ja, men du vet att det där är antisemitism. Nej, hur fan kan det vara det? Och då sa han: du drar paralleller nu mellan judar och nazister. Gör jag? Ja, Berlinmuren. Du är inte sugen på att satsa lite pengar på ett parti Trivial Pursuit? Men det var kul att snacka med er. Tack ska ni ha för att komma. Magnus Petter!